Ja, vi behöver inte prata om själva fotbollsmatcherna, för det blir inte så mycket fotboll spelat. Nej, nej. Det blir kul om vi, ska vi inte göra det? Ska vi inte gå in och snacka om tabelläget och formen och... Välkomna till Lottopodden. Vi har startat något helt nytt här, och vi ska instruera er hur man vinner på lotto. Är inte det kul, Simon Dybban Lindell och Sargon Giganten Röja? Jo, men vi måste bredda oss. Vi måste hitta nya vägar och tjäna pengar. Precis. Så att lite det här med hur man, vilken strategi man ska ha för de här extra numren på lottoraden, och om man ska spela lotto 1 eller lotto 2. Ja, vi skulle kunna kalla det stryktipslotto. Det är, ja, okej, det tycker jag. Det är ju ändå 9 matcher som ska spelas och sen 4 som ska lottas. Mm. Så vi ska gå igenom en kupong som vi kallar stryktipslotto. Det kan väl vi vara överens om? Absolut. Absolut. Och Dybban, vad är anledningen till att de här matcherna lottas? Ja, men det är ju att om ett lag har 3 spelare, vi har förstått, minst iväg på landslagsuppdrag, så får man helt enkelt flytta matchen. Ja. Och i 4 stycken League One-matcher så är det det som har hänt. De är iväg, det är väl Nordirland och Skottland och de här landslagen. Just det. Det har ju varit lite rabalder där. Folk är väl lite besvikna att så många matcher ska lottas liksom på en stryktipskupong, och det är ju tråkigt. Ja, det är klart. Och Svenska Spel måste liksom lämna in sig den här 13 kupongsraden i lång tid i förväg. Men det är också intressant. Och det ska tryckas upp. Det funderade jag mest på när allting nu idag är digitalt, och just det handlar väl om att de fysiska butikerna ska få kuponger och så vidare och så vidare. Tryck. Ja, det är ju en del. Men jag undrar ändå om det inte går liksom att logistikmässigt, jag menar, kupongerna behöver ju inte lagens namn vara nedplitade på egentligen, utan det är ju liksom, det räcker med att det är kuponger utan lag. Alltså, ja. Det man kan tänka sig att de kan göra Svenska Spel, det är väl liksom att ha lite bättre koll på de här matcherna. Man borde ju kunna räkna ut ungefär vilka lag som har landslagsspelare. Ja, men alltså, jag vet inte hur tidigt de sätter kupongerna, men behöver man verkligen sätta dem så tidigt? Jag menar, kan man inte sätta dem från vecka till vecka? Alltså, jag menar, tar du poolspel som andra poolspel, de sätter ju upp liksom från söndag till söndag eller från lördag till lördag. Det kommer ju nya, eller vadå? Det måste väl funka att hitta ett sätt och liksom att inte, jag vet inte hur långt innan de... Hur lång tid i förväg gör de kupongen? Jag tror det är flera veckor alltså. Ja, det är så långt. Spontant är det min känsla alltså, för det har ju varit återkommande ett problem det här med. Jag har reagerat förut liksom när man plötsligt då, varför har man med den matchen ens, tänker man liksom. Mm. Ja, jag vet inte. Det, efter en sån här omgång så tror jag att det bör de nog se över liksom, hur man ska vara mer effektiv med valet av matcher. Ja, men just under landslagsuppdrag samlingarna här så blir det ju andra ligor. Då får man ju ha lite, när man vet att sånt här kan hända, får man väl lägga en extra timma på det liksom och gå igenom de här lagen. Jo. Men vi ska väl ändå gå igenom kupongen. Det finns ju miljoner att hämta. Ja, frågan om det finns miljoner att hämta, men det är klart att vi ska gå igenom. Vi kommer ju spela lite, men jag kommer i alla fall spela mindre den här veckan. Både för att det är lottade matcher. Det spelar inte alltid så stor roll att det är lottade matcher utdelningsmässigt. Men det är mycket stora favoriter också, och det är tråkigare också när det är lottade matcher, för att då våran skill, som man säger, elimineras ju lite, även om vi är jäkligt vassa på det här med lotterier också. Precis. Nej, men jag tänkte också säga det, just att det kanske är, man ska köra lite mindre system den här veckan också, tänker jag. Mm. Det finns inte lika mycket värde att dra på med jättebautasystem med 4 spikar och så vidare, utan när det är stora favoriter som både är sträckvärda och man tror på vinner, så kanske man ska nöja sig med att sätta 13 och vinna
30 000 då för en mindre insats än. Absolut. Jag håller med där. Än för miljonerna. Jag håller med helt. Och just att det i övrigt då, förutom de lottade matcherna, så är det ju alltså då EM-kval och landslagsmatcher som generellt sett då liksom, det är väldigt sällan man hittar stora, alltså skrällar liksom. Det är stor klassskillnad på lagen i många matcher liksom. Och då kan vi ju börja gå direkt in på match nummer ett, England-Bulgarien, där England står i 1-0-6. Och är inte det också sådär att vi brukar snacka den här klassiska Manchester City hemma, då har vi 12 rätter istället för 13 rätter på menyn. Och det här är ju lite liknande. Bulgarien som är lite på nedgång och England som har sett starka ut, och ska de kunna tappa poäng här, vad tror ni? Nej, utan England vinner den här matchen utan besvär. Så enkelt är det liksom. Det är bara att gå vidare. Har du någon, de har ju bara 5-7 i målskillnad. De ligger sist i gruppen med Bulgarien. De har bara 5-7 i målskillnad. Kan ni se någon liten skrällchans där, Diban? Jag funderar på det medan du pratar. Jag tänkte jag skulle hålla på mitt svar lite där, men medan du pratar om matchen så bara tittade jag och snurrade i huvudet och kände liksom att nej, det finns liksom inte ens, det finns liksom inte, utan England kommer bara att vinna den här matchen. Ja, hemma i alla fall. Hade det varit bortaplan så hade man kunnat snurra lite till, men ja, absolut. Är det ju ja, här blir det väldigt tufft. Ja, men det beror också på liksom att jag tycker med se ett engelskt landslag nu som för första gången på många år. Man såg ju tendenserna i VM förra sommaren. Om man ser det gamla hedliga England med det vi ser nu. Jag tycker ändå man ser just såna här spelartyper nu. Bollskickliga, bolltrygga, lite som Sterling och de här gubbarna. Det blir fler och fler utav det i samma lag nu. De börjar etablera sig som ett tungt europeiskt mästarlag liksom. Jag börjar se England som riktigt farliga framöver. Tidigare så var de alltid tippade, men vi jämförde dem ungefär. De var inte bättre än Sverige under många år. Men de var hypade. De var hypade på ett sätt och skulle jämföras med de stora nationerna. Men nu måste jag ändå säga att jag tycker att jag har sett med en enorm utvecklingskurva i engelska landslaget. Med en attraktiv fotboll och dessutom då behållt den här strukturen i det defensiva. Jag tror hårt på England. Alltså. Och även att de har ganska ungt lag nu. England jämfört med vad vi är vana vid i alla fall. Och det kommer lite nya gubbar också, Mason Mount där i Chelsea och så vidare, så att de har rätt så spännande lag tycker jag. De vann väl också. De är väl klara egentligen. Det måste vi snacka om, va? De är helt klara, va? Kvalet för dem betyder inte så mycket längre. Det är ju en sak att ta upp i alla fall. De vann väl det här. Nej, men jag tror inte det här ingår i själva. De kvalar. De är inte helt klara, det tror jag inte. Utan det var Portugal som vann, va? Portugal var som vann mot Portugal Holland är klara i finalen. Portugal vann, ja, så var det, va? Nej, vilka var de slog i finalen? Portugal. Portugal vann i finalen. Det var Schweiz, det var England, det var Holland. Det var Holland, va? Holland var det, va? Holland. Och så var det Schweiz-England i just tredje. Just det, i match Portugal tredje, precis. Men just det. Portugal är ändå med i kvalet, så jag tror inte de är klara heller riktigt, utan det där var en... Jo, alltså de spelar ju fortfarande i kvalet. Varför då? Om de är klara? Ja, man kan inte... man plockar väl inte ut ett lag, eller då? Alltså de vann Nation League, gjorde de, men Nation League är ju... Vi skulle kunna ha 3 timmar istället special... program om Nations League och hur det funkar liksom. Det är ingen som fattar det. Det sitter en sån siffernisse på UEFA liksom. Han är den enda personen i hela världen som kan förklara Nations League. Jag har gått in på det där, kollat på tabeller, pilar hit och dit, och man har fortfarande ingen aning vad som händer liksom. Det jag kan reagera på som är riktigt sjukt är ju att man helt enkelt spelade av playoffet tidigare, för det gör ju inte de här andra. Som Sverige till exempel. Sverige är kvalificerade ju för playoffet i Nation League. Men de väntar ju till efter.
Ja, precis. Så det blir som en reserv, en liten extra chans, ja, om man skulle torska. Precis, precis. Och det är konstigt att man la in den här just. Gjorde de det för att de anser att de här lagen typ ändå är liksom för bra? Det är skumt. Hela Nation League har ju kommit in och liksom blivit en skum. Alltså, folk får nog skriva in till oss om någon kan förklara det här. Det här borde vi kanske ha. Ja, det är ju skumt. Nej, men jag anser att det är så här, att det där som var där, det där slutspelet som var, det hade ingenting med EM-kval att göra. Det slutspelet som har varit, som var det som Portugal vann. Utan det kommer komma i dubbelmöte. De som har vunnit sina grupper, de får mötas igen senare i ett dubbelmöte om de åker ut. Alltså det där var bara en rolig turnering liksom. Men det betyder ingenting. Det är så jag har uppfattat det, men du kanske har rätt. Nej, nu får du förklara vad du menar alltså. Jag menar att den turneringen som du snackar om, som var den var ju i Portugal också, eller hur? De kan inte få ett sånt fördel i ett sånt EM-kval. Det har inget med EM-kval att göra. EM-kvalet, det pågår ju. Det har inget med EM, playoff, alltså Nation League-grejen har inget med EM-kvalet att göra. Det är en helt separat cup liksom. Men istället för träningsmatcher. De som gick långt i sina grupper, som vann grupperna, de är alltid garanterade playoff-plats om de inte klarar EM. Ja, det är där jag har förstått det som. Men den här turneringen den var bara liksom en vinnarturnering utav själva Nations League. Den hade inget med EM att göra. Den som Portugal vann, den har inget med EM att göra. För gruppvinnarna var ju tidigare, det var ju England, Holland, Portugal, Schweiz. De är alltid garanterade att spela playoff. Nej, men det var ju det playoffet de spelade. Det var ju Nation League playoff de spelade. Ja, de ska väl inte spela det igen mer. Det förstår du väl. De kan inte spela ett playoff samma fyra lag igen till vintern. Nej, inte mot varandra, utan de får ju möta andra lag då. Då blir de ju lottade mot vilket lag som helst. Om de inte klarar EM-kvalet, då får de vara med i playoff. Så har jag uppfattat det. För de får inte möta de bästa lagen i det playoffet i sådana fall. Ja, strunt samma. Vi går helt enkelt vidare från det här Nations League. Vi behöver ringa den här tiffernissen här, för han sitter i 2 timmar och förklara. Jag gillar att ni går in i det här tonläget, så här debattprogram på TV. ni har samma så här, små aggressiva tonlägen när ni pratar om opinion live med 2 killar som inte vet egentligen någonting om Nations League, men ändå argumenterar om det. Ja. Det är ungefär som opinion live är i vanliga fall, är det inte det liksom? Det är folk som inte vet någonting men ändå har starka åsikter. Alla sitter och killgissar, gör de. Ja, jag killgissar på att England vinner match nummer 1 och går in på Litauen-Ukraina. 55% just nu med Ukraina, men det kommer gå upp. De står i drygt 1,30. Är inte den också en väldigt så här, skön tvåa liksom? Jo. Alltså jag ser ingen anledning att gardera. Litauen är ju bara för usla. Det är så, va? Ja, men det är tyvärr så. Kryssade hemma mot Luxemburg. De lyckas inte ens. Men Ukraina, de står i 1,32 här. Ja, och 55% just nu. Men det kommer ju gå upp rejält av den procenten. Men jag tror att i och med den lottade matchen också. Nu vet jag inte exakt hur det kommer att bli, men så mycket favorit som det finns, så kommer det vara mycket understreckade favoriter den här veckan. För att folk kommer att ha råd att göra. Folk kommer att göra ungefär samma system som de alltid gör. Och då kommer de att ha råd att gardera matcher som inte borde garderas. För det tycker jag märks ganska ofta när det är liksom ganska många lite större favoriter. Då blir de underspelade liksom, favoriterna. På grund av just det att nu har jag råd liksom. Nu har jag råd jag ska göra 128 dagar varje vecka och nu har jag råd att göra de här sträckorna fast de egentligen inte behövs. Ja, många kommer ju plita ner ett kryss här på Litauen och Ukraina för att de har råd med det. Men Ukraina har ju börjat kvalet väldigt bra. De har tagit 10 poäng här på 4 matcher och de slog bland annat Serbien hemma med 5-0 och grejer. Jag vet inte vad som hände där. Sen är ju sig 2 uddamålssegrar mot Luxemburg kanske inte skrämmer någon, men Litauen och Luxemburg är ju på ungefär samma nivå skulle jag säga.
Nej, men Ukraina är på. Det finns inget att... Det är bara... Det är återigen, det är bara att gå vidare. Alltså. Det är garanterat en bomb. Det är en viktig match för Ukraina. Ja, det är det jag menar. Va? Den är oerhört viktig. De har fått en riktigt bra start. Jag har faktiskt sett lite av Ukraina. Jag såg dem bland annat i träningsmatch och även tävlingsmatch. Om det var... De mötte en större nation. De mötte Italien. Jag tror det var borta till och med. Spela 0-0. Alltså de och det gjorde de på ett bra balanserat sätt. De har något på gång där, tror jag. De krossar Serbien med 5-0. Portugal borta 0-0. Så att Ukraina, alltså jag vill säga ändå att Ukraina de har någonting på gång. Alltså de har spelat flertalet matcher i rad nu. De har ett enda insläppt mål liksom på 5-6 matcher. Så att det är bara här. Ukraina vinner, hålla nollan, känns det som ett riktigt fint spel, precis. Dock så vann 17 november 2007 vann Litauen hemma med 2-0 mot Ukraina. Relevant? Kanske inte. för 12 år sedan. Frågan är om någon gubbe i Litauen är kvar fortfarande i det laget. De kanske har en gubbe som hela backlinjen är kvar. Det är exakt samma sort där, va? Du kan se därifrån lite sämre nu. Nej, det är härligt. Vi går in på... Vi kliver in vidare på ytterligare en stor favorit. Island då, hemma mot Moldavien i match nummer 3. Ja, vad säger man? Nej, men det är ju samma sak där. Alltså, vi, de står alltså 1-25 här på hemmaplan. Och ja, de är helt enkelt stora favoriter. Och jag har svårt att se dem tappa en vinst här också. Men... Nej, de tappar inte. De tappar inte. Island har ju varit otroligt bra just i de här kvalmatcherna. Ja, och på hemmaplan framförallt. Hemma. Ja, ja, de har ju, och sen, de slog ju, tittar man, ja. De slog nyligen Turkiet hemma med 2-1 ju. Viktigt. Så nu ligger de ju liksom bra med. De har ju jättejämnt i täten här. Precis, och då blir ju de här matcherna av extra vikt. Att liksom inte, gör man bort sig i en sån här match, då är liksom slaget förlorat. Mot Frankrike och Turkiet som är konkurrenterna just nu. Och jag tror att Island bara trampar igenom en sån här match också liksom. De säkerställer 3 pinnar och förbereder sig för nästa match liksom. Om man ser på Moldavien då, de torskar 4-0 borta mot Turkiet och de kan ju mäta sig då med Andorra och sådär, men men här blir det ju supertufft. Nej, det finns inte. Man sitter så här suckar, man vill hitta skrällen, men det finns ju inte en chans här, känns som. Nej, det finns ingen chans. Ja. 3 raka spikar. Ja, men nu det är utgångsläget, och sen får man väl få en superkänsla och kolla lite, följa lite oddsutvecklingen om det är skador eller vad det nu kan vara. Sigurdsson out och någonting kanske kan hända om man kan hitta någon gardering i någon match, men just nu så känns det ju som stenspikar. Men här har vi match med 4 och Serbien Portugal. Och ja, här är ju intressant. Är Portugal då klara för EM som Mr. Ruja säger, alltså, som inte stämmer? Då hade det varit ett helt annat läge också. Men att kolla oddsen här, det skulle inte vara 3,40 på Serbien hemma om Portugal var klara för EM. Då skulle de ju spela med ett reservlag den här matchen, såklart, Portugal. Då skulle de ju spela varje match, och det är inte rättvist mot de andra lagen om de vore klara för EM, eller hur? Nu fastnar vi där igen, alltså, vi måste fan ta reda på det. Men de är inte klara för EM, punkt slut. Det finns inte liksom. Det finns noll chans att ett lag skulle vara klart för EM. Det förstör ju hela EM-gruppen, kvalet för de andra. Då kan de skicka ut juniorer liksom, i vissa matcher och jäklas liksom. Nej, de är inte klara för EM, säger jag. Och vilket gör det mer intressant. Ja, okej, okay, vi utgår från det då. Vi utgår från det, och sen är de klara för EM. Då säger jag, då kan vi 3,40 här på Serbien. Måste ju vara ett bombspel i sådana fall. Annars, om man då resonerar att inget lag är klar då för EM, då är ju det här en oerhört viktig match för de här två lagen. Ja. Portugal har ju liksom inlett kvalet med 2 kryss. Och serverna, ja, det är ju Ukraina som har tagit kommandot rejält i den här gruppen. Verkligen rejält. Och
Man kan nästan säga att Ukraina är klara för topp 2. Ja. Och det innebär att den här matchen då, Serbien-Portugal, att Serbien har verkligen kniven mot strupen. Det är en måste-match för Serbien om de ska, kvalificera sig för EM, skulle jag vilja påstå. Man kan väl säga att om Serbien förlorar här, då är det nästan kört. Ja, då är det kört. Då vågar jag lova att det är kört. Så att det här är en oerhört intressant match alltså, som också inte är så lätt tippad då. Det är en bortamatch i Serbien för Portugal. Det är inte bara att åka dit och hämta tre pinnar. Men ja, jag låter den här matchen vara osagd ännu. Alltså jag kan inte riktigt... lite fördel Portugal såklart, men... Ja, nu googlar jag upp det här. Europlace, ja, precis. Place in Euro 2020 will not be at stake. Utan det är ett mini-playoff tournament in March next year with 4 euro places up for brags. For grabs. Så att det kommer vara i mars nästa år, så kommer det komma en liten miniturnering som en ytterligare turnering helt enkelt. Om inte de här lagen går till med 4 platser. Så att nej, det är en då är det en extremt spännande match det här. Ja, men där du läste upp där nu, för vilka 4 lag är det då, som är det de som inte är kvalificerade av de lagen? Ja, skulle inte Portugal kvalificeras, då är de med i det slutspelet, och då får ju de troligtvis möta lag ur lägre divisioner här i den miniturneringen. Men det är ju sådana grejer som vi behöver siffernissen från Nations League igen då, för att förklara hur det är upplagt. Men viktigt är att de kommer försöka vinna den här matchen och kommer spela med bästa laget. Ja. Då har vi fått det här klart, ja. Så utgång, ja, kryss 2 kanske. Ja, de möttes ju i Portugal i mars, och då blev det 1-1 faktiskt. Mm, ja men precis. Och det är ju liksom Portugal lite. De blandar ju lite sån här superinsatser med jämna resultat mot lite sämre motstånd. Det är ju liksom inte... Men det man också upplever med Portugal är att de kliver ut och gör det som krävs. Alltså i slutändan så är de med där inför sista rundan och har allt i egna händer och kommer 2 eller 1 och är kvalificerade. Det är ofta så Portugal jobbar sina matcher. Det är ett lurigt lag att spela men på. Jag tycker nästan att... har Portugal varit bättre än vad de är idag som fotbollslag i modern tid? Jag är tveksam till det, men vi har Ronaldo då. Säg att han är fortfarande super super bra, men han är inte lika långt före sina medspelare som han tidigare var. Absolut. Moutinho, Bernardo Silva framförallt som en superstjärna liksom. Ruben Neves, vi har extremt spännande lag i. Joao Felix i AM Atletico Madrid som en second striker där och så vidare. Så att det är ju ett otroligt lag nu jämförelsevis. Ja, absolut. Jag håller med. Jag är helt överens med det. Det är ett ruskigt spännande lag det här de har för framtiden alltså. Det är otroligt bra lag alltså. Det håller jag med om alltså. Det finns inget. Det är liksom backlinjen i såna fall som man kan liksom kanske gnälla lite på jämfört med tidigare. Ja, mittbackar kanske skulle jag säga att de saknar en Pepe då, men ja, han är med i truppen tidigare, men han är väl inte på toppen av sin karriär i alla fall. Nej, precis. Nej, och sen har de här jäkla bred trupp. Cancelo, Jota, alltså det är häftigt lag de har verkligen, ja. Alltså. Är det han också? Fy fan. Nej, det är han i Napoli. Ja, de har Mario Rui i Napoli då. Han var väl inte... Nej, men det är intressant ju. Jag tycker om att se sån här lag alltså. Bengan har rätt här alltså. Carvalho, Fernandes alltså, det är riktigt fint lag Portugal har. Jag är inne på ett 40% här på 2. Nu är det ytterligare en favorit liksom.
Men att det är spännande. Och det sov ju även i Nations League. Jag tyckte de var riktigt bra alltså i somras. Ja, verkligen. Och lyckades vinna slut. Jag suddar bort krysset, gjorde jag. Jag suddar bort krysset. Vi har fyra enkelsträck. Match 1-4. 1-2, 1-2. Ja, men exakt. Och inte bara det. Alltså, jag kommer ihåg, jag menar, Holland tycker vi har tyckt Holland är så otroligt spännande. Man har sett dem göra riktigt fina insatser på slutet. Men ny generation. Men de var ju, det tyckte jag Portugal var klart bättre. Nu är det hemmaplan och så vidare liksom. Men de imponerar även mot bättre motstånd liksom. Och de har ju varit tidigare ett lag som har nästan legat lite på rulle liksom med Ronaldo och så vidare. Och varit ett kontringslag liksom. Men nu är de kompletta tycker jag. Ja, det är bara att gå vidare. Vi lämnar EM-kvalet där, va? Och vi lämnar framförallt Nations League långt bakom oss. Och går in på League One. Vilken grej. Jag måste bara berätta, jag har väldigt fina minnen, stryktipsminnen från League One. Ja, det var väl 2-3 år sedan kanske, så det var precis en sån här omgång, men det var bara League One hela slasket. Och du vet, man tittar på den här kupongen och bara, nej, den här lördagen ska jag inte spela. Jag ska inte spela någonting. Men sen ni vet när det börjar närma sig 3:30 sådär på lördagen. Och så blir man ivägskickad och ska köpa pizza. Då tar man ju fram telefonen och man blir där. Jag måste göra en rad liksom. Jag gör en liten rad. 648 spänn. Man lämnar in. Jag följde inte ens så mycket. Men sen typ i 85 kikar jag in. 11-1. Det känns rätt dött. Käkar upp min pizza, håller på. Kika in lite på kvällen igen, glömt bort allting. Tittar man in, ligger det 200 lax på Svenska Spelkontot. Ja, man satt sina 13 på League One liksom. Den är fin, duvande. Ja, så jag gillar det här. Man får ju god feeling igen. Ja, det är klart. Det är ju... Men jag tror ju också att nu är det ju visserligen en vanlig omgång som inte har någon jackpot, men de här omgångarna ska inte förkastas helt, för att det är lite mindre omsättning. Får man ihop raden, då kan det snabbt bli ganska stor utdelning. Ja, till viss del. Nu har vi lite många stora favoriter uppe kanske. Men det som kan vara bra också det är att det är många utav de lite mer proffsiga stryktipsarna som inte spelar en sån här runda. För de tycker inte att det är intressant med de här lottade matcherna och de stora favoriter. Och då blir det ju bättre för resten, om man säger. De som är kollar mer på sträckan och är lite seriösare och så vidare liksom. Nej, men du har rätt, det stämmer. Så att det kan absolut... Hittar man en vinkel på det, det brukar man alltid göra klockan 15:25 på lördagen. Då hittar man alltid någon vinkel på det. Jo, men det är ju lika fint. Är man liksom normalt sett och har en, som Dubban förklarar här, en lördag som man är upptagen av annat. Det är inte fint. Det är fint att kasta in en liten sån här rad och sen ändå ha det här pling i mobilen, eller hur folk nu jobbar med plinger utan. Det är häftigt, det är kul. Ja, visst. Men som sagt, det kanske inte är det här lördagen man trycker in de här större systemen riktigt. Nej, så är det ju. Men då har vi match nummer 5, Bristol Rovers Accrington Stanley. Dibban, du som är League One expert nu. Det har du ju bevisat nu med din 648 raders där. Exakt. Nej, men vad ska man säga? Bristol Rovers, Accrington Stanley. Det var två, i fjol var de helt jämna med två lagen. Det var en poäng emellan bara. Men nu har Accrington börjat lite sämre och Bristol Rovers har börjat lite bättre. Så det gör ju att ettan här sträckas upp en del. Jag tror han kommer sträckas även om han hamnar här så är den liksom översträckan. Men i grunden är det, det är två helt jämna lag. Och det är absolut inga topplag något av dem. Så ojämna liksom. Så till 22% här på, som det är nu på tvåan. Det här är en sån här match som man bara helar upp. Och det har man råd med också nu när vi har hittat alla de här fina spikarna i landskamperna. Vi har ju en femling på oddset här också. Eller hur? Den blir inte jättedålig. Portugal, Island, Ukraina. Fyrling blir det, förlåt. Och England.
Ja, mm, kanske det, ja. Och vi kan ju nämna det här, att Oddset-podden kommer vi inte köra den här veckan, som vi kör i normala fall, utan vi kommer istället lägga in en lite extra på Champions League-special när det är aktuellt, och då kör vi måndagspodd. Så fokuserar vi lite när Champions kommer istället för att analysera de här lottade matcherna. Ja, men härligt, och då helar jag där och går vidare till match nummer 6, Coventry Blackpool. Ja, jag säger väl kort så här, va? Alltså League One, det är väl lätt att tugga igenom de här matcherna, men vi kör lite snabbt. Det är ju tidigt på veckan och det är ju inte vår absoluta favoritliga, men återigen då samma resonemang lite här, att man får se här inför lördagen hur stora favoriterna, hur oddsen rör sig lite kontra sträcken. Här har vi ju ett toppmöte då. De ligger precis på samma poäng, 3-4, och har egentligen exakt samma facit. De är obesegrade efter 6 runder. De har 3 segrar, 3 oavgjorda. Så att det är uppenbart en väldigt jämn match här, som i slutändan då på lördagen så får sträcken avgöra hur stora favoriter Coventry ska vara här. Så att jag kan inte uttala mig ett dugg. Så här på rak arm så tycker jag det lutar lite åt ett kryss här. Krysset är intressant. Coventry har vunnit alla sina 3 hemmamatcher och utan att släppa in mål faktiskt. Mm. Så defensiven är ju uppenbarligen rätt solid. Och, ja, och som du säger, det blir ju intressant då också, för att mitt i en sån här stökig kupong så är det ju häftigt då, beroende på lite hur oddsen rör sig. Alltså det är ju häftigt. Många kommer säkert ha just etta och ett kryss på en sån här kupong. Om man nu ska leta potentiella skrällar, tänker jag. Liksom bra skrällsträck liksom. Skulle Blackpool vinna sån här match, då försvinner ändå en del kuponger, eller hur? Absolut. Och det är absolut inte fel att hela upp, men i grunden så ja, jag gillar framförallt krysset här. Det är väl ett av de mer troliga kryssen på den här kupongen, ska jag tro. Så finns det ett spikkryss så är det detta. Nu behöver man inte gärna spikkryss kanske för att man har råd, men det blir jämnt det här, tror jag. Och målsnitt. Det var inte länge sedan de var i Premier League, va? Blackpool. Vilka av dem? Blackpool? Var de inte där? Blandade jag ihop med något? Championship var de i. Jag tänker på det är Hull jag tänker på. Maguire var från Hull, va? Mittbacken. Ja, precis. Fan, vi var inte Blackpool i Premier League, alltså. Jag är helt snurrig nu. Ja, vad tänker du på för lag då? Ja. Du menar mig? Som var i Premier League. Blackpool firar klart för Premier League. Jaha. Det var visst de som var i Premier League. Vad säger du, Sagge? Vilket år var detta då? Jag försöker leta fram det. Ja, och det var 2011. 2010-11 där, ja, men precis. Det var Blackpool, ja. Men just det, med Charlie Adams. Det var helt sjukt. Precis. Jag kände att jag hade rätt. Fan, jag kände att de var och rota i Premier League. Det var ju där Charlie Adam, han kom upp med dem och blev hypad som fan och värvades därifrån till Liverpool. De spelade en trevlig fotboll, kommer jag ihåg nu. Och det var det laget jag tänkte på när du sa det. Bara att för mig var det helt svart med namnet på laget liksom. Men det är helt sjukt att man kan ha så dålig koll. Mm. Nej, det kan man inte säga. Alltså, det är så jäkla mycket idag medialt så att vi har ju koll på precis allting. Alltså, det är svårt att ha. I ens människas hjärna är det svårt liksom att ha koll på allt helt enkelt. De åkte ner alltså. Oj, wow. De fick 39 poäng och åkte ut. Ian Holloway, den här sköna gubben. Tränaren, ja, kommer du ihåg? Jag vet exakt. Han som var så frispråkig och hela den biten, körde som tusan. Ja, men vad kul. Jag kommer ihåg med, alltså, de spelade rätt bra fotboll. De hade Otter som åkte ut och, med 39 poäng åkte de ut. Ja, de Wolves klarade sig med 40 poäng.
det är häftigt. Du ser, ett nederlag och så plötsligt några år senare är de i Ligue 1. Ja. Ja, intressant i alla fall med Blackpool. Vad kul att uppmärksamma det här. Ska vi gå in på de här lottade matcherna? Nej, utan jag tänker att vi pratar om dem lite, hur man bör tänka. Ja. Ja, vi behöver inte prata om själva fotbollsmatcherna, för det blir inte så mycket fotboll spelat. Nej, det blir kul. Ska vi inte gå in och snacka om tabelläget och formen och men det är ganska intressant också det här med hur det bestäms lottningen. Det är alltså 16 bollar i en skål. Och fördelningen bestäms så att två bollar utav varje, ett av kryss och två, läggs i den här skålen först. Och sen så läggs det 10 bollar. Och varje boll representerar vad 10 tidningar har tippat på. Och jag tror knappt att liksom de som är lite yngre som lyssnar på oss vet inte ens vad fasen är det här med 10 tidningar liksom. Och det är ju en relevant fråga liksom, för att jag menar, vad har de här 10 tidningarna som, varför ska det bestämma hur stryktipskupongen ska se ut? Det sitter liksom på Nisse på liksom Hallands tidning och vill få så många rätt som möjligt på en enkel rad. Och då kommer man ju alltid ta sitt favorit, alltså favoriten i alla rad, för att då får man flest rätt helt enkelt. Men det går inte, det är liksom hela det systemet är ju förlegat, anser jag. Vi borde vara en 10 tidning. Enda ja. Konceptet har alltså funnits i olika skepnader ända sedan 60-talet. Ja, och det var ju kul, för det kommer jag ihåg när jag var yngre liksom, på alltså 90-talet, när man började kolla liksom, då var det häftigt. Det var liksom Aftonbladet, spelbilaga, Korren, Östgöta Korrespondenten, speldelen. Då var det 10 tidningar, och då tyckte man att de var grymma, de som ledde den här. Då hade man ju intern tabell mellan 10 tidningar också, vilken som ledde då med mest rätt under hela säsongen. Och då tävlar de då liksom. Och menar, hur svårt är det att tävla i det? Det är ju bara att ta favoriten varje gång. Då kommer du få mest rätt av alla 10 tidningar till slut, eller hur? Ja. Det har ingen betydelse. Nu för tiden skulle de ha en tävling istället, vem som kan vinna mest pengar. Det är ju där det handlar om stryktips. Stryktips handlar inte om att ha mest rätt. I alla fall inte för mig och inte för er. Inte för oss som är seriösa med spelet. Utan vi skiter i om vi får 12 eller 13 rätt, om det inte är någonting. Utan det handlar ju om att vinna de här stora pengarna liksom, såklart. Så att systemet är förlegat, men det funkar så i alla fall. Ja, en liten presentation av Aftonbladet, Borlänge tidning, Dagens Nyheter, Dagens Spel, Dala-Demokraten, Expressen, TT, Skånska Dagbladet, Sydsvenska Dagbladet och Vi Tippa. Känner du till den dyban, Vi Tippa? Jag känner igen det. Jag känner igen Vi Tippa. Den växte jag upp Vad med. Vad är det för något? Jag växte upp med den som en fysisk tidning. Jag köpte den varje vecka. De hade stryket och allt möjligt, vet du. Man kunde läsa på om allt. Men jag vet, finns den ens kvar? Tydligen finns den där. Är den kanske uppköpt av någon? Eller finns Nej, men det är klart det finns kvar då. Det är ju säkert någon, kanske, det kan ju vara någon internettidning också. Ja, att de, det är klart, om den finns kvar måste de ju ha gått. Ja, det finns. Där är den, ja. De har som en webbsida nu. Ja, men de har en fysisk tidning också, så det är trevligt, ja. Absolut. Ja, de har kvar den också, ja, precis. Det finns en pdf här också. Där kan man få riktigt bra tips för att få mest rätt på stryktipset. Nej, man ska inte säga. Det finns jättemånga duktiga tippare och även på tidningar såklart som har koll på det här ute. Men generellt det här liksom att göra en enkel rad och sen liksom tippa, det funkar ju inte riktigt så. Och varför det ska vara med på lottningssystemet är ju extremt konstigt. Hur som helst så gör det att fördelningen blir som lyder. I match nummer 7 så är det 12 stycken ettor och 2 stycken kryss och 2 stycken tvåor. Vilket Dybban har räknat ut procentuellt? Ja, varje boll här då är alltså värden kan beräknas till 6,25%. Sen är det så här, och det blir alltid 100%. Mm. Så här ska det alltså vara 75% chans att det blir etta, 12,5% på kryss och 12,5% på två. Mm. Ja. Så,
Och då är och då kan man ju räkna ut, det är väldigt enkelt att räkna ut om det finns streckvärde då såklart. Just nu står ju ettan i 62% men ska vara 75% chans. Så det är värde. Sen handlar allting då om hur alla tänker runt de här lottade matcherna. Om alla kryssar i de streckvärda tecknen här, för det är streckvärde på alla favoriterna då i lottningen. Om alla kör spikar då rakt av och så går de in, då blir det såklart inte så mycket pengar i slutändan. Nej, precis. Och det är lite så här, den här strategin där, är det streckvärde på de lottade matcherna, då är det ganska enkelt och liksom, om man känner sig lite, så här, men lite proffsig, ja men då ska jag ta streckvärdet här, det är smart att ta det. Och inte tänka så mycket mer. Men om det är många som gör det, som är duktigare, som tar streckvärdet på de större systemen, på de som är lite mer seriösa, då kommer du in i samma, då är vi där igen med den här poolen utav spelare som du tävlar med, som är samma, så gör liknande rader. Så att jag tycker det är jättesvårt med lottade matcher att veta hur man ska tänka. Framförallt är det ju också nu senast det var en lottad match. Framförallt är det ju oerhört tråkigt när Svenska Spel gjorde som de gjorde sist då, att liksom lotten föll ut i, vad var det, i sjunde minuten eller? Av själva ordinarie runda. Ja, ja, så missar vi den. Vi hade spikat. De bara slaktade all underhållning efter 7 minuter. Åtminstone man kan väl ändå vänta med att lotta till 80:e dybban, tycker man, eller? Va? Jo, jag tänkte faktiskt ta upp just den grejen, att det blir så otroligt. Man blir så otroligt tom när man har ett system och så är det en lottad och så ryker man på lotten och så får man den i ansiktet efter 10 minuter. Precis, det är så sjukt tråkigt. Eftersom den tidpunkten på veckan är våran liksom höjdpunkt liksom. Ja. Alltså, inte nog med att man spelar ju för att liksom få en slant såklart, men det är ju framförallt liksom att få njuta av plinger utan i 80 minuter i alla fall, ja. Och känna att man är med liksom. Man brukar ändå vara med hyfsat alltså. Även om man har 2 mål åt något håll i 80 minuter, så man lever ändå på hoppet. Ja, det är klart. Får man 2-1 i 87 så har man 7 minuter liksom. Ja. Nej, men det tycker jag. Jag vet inte hur man kan lyckas med sånt. Jag vet inte vem det är som trycker på den knappen i 7 minuten och vem har sagt till honom att göra det eller till henne. Jag tycker det är helt, det är för mig helt obegripligt liksom. Låt folk få njuta till 17:45 eller något i alla fall. Sen kan ni köra redan lottade. Halvtid var det innan, tror jag, han lottade mycket. Ja, efter halvtid brukar det ha kommit förr, ja. Och det tycker jag också är lite tråkigt. Men samtidigt sitter den där lottade matchen, då blir man ju sjukt peppad. Jag vet att vi har satt den några gånger när det har varit lottad. Och då är man ju så jäkla peppad om man har spikat en sån. Liksom. Så att det går ju lite, det är lite sådär åt båda håll, men jag kan hålla med om att det förstör stämningen lite, eller spänningen lite. Nej, men man ser ju tydligt på de här 4 då, om vi går igenom dem tillsammans, alltså liksom ettan på 7, alltså på Portsmouth, tvåan på Ipswich och sen 1-2 i match nummer 9 och ettan i Sunderland. Alltså det är ju nu har man ju fått med alla streck som är favoriter och blir lottade, men kan man då, precis som Bengan tog upp lite här, kan man plita ner någonting ytterligare sen då och lyckas få in den, då röjer ju faktiskt det här kuponger. Du, Dybban, hur uttalar man Ipswich? Säger man Ipswich? Ipswich då, eller? Ipswich. Norwich är ju inte Norwich, det är Norwich. Norwich. Så Ipswich borde vara Ipswich. Norwich. Norwich. Ipswich. Norwich. Ipswich. Eller är det inte Ipswich? Är det inte S som försvinner mer? Ipswich. Ipswich. Jag tror inte det. Ja, vi inte lämna de där lottade matcherna och liksom Ja, då fick ni en, i alla fall en bra utbildning i hur lottade matcher på Strykpriset funkar. Ja, I men alla favoriter just nu är värde typ, och vi skiter i de där och går vidare till De tre sista matcherna. Precis, match nummer 11, Tranmere mot Gillingham. Ja. Om inte jag är helt ute och cyklar här så är Tranmere är nykomlingar i League One. Tog sig upp från tvåan i fjol. Han ligger tvåa, ja, precis.
Gillingham har ju varit ett, det var ju ett championship-lag för något år sedan, va? Ja, precis. Det var så ett typiskt mittenlag i fjol, ett lite sämre mittenlag liksom. Det är så jädra svår match alltså. Inget lagen har ju börjat så super. Nej, det är bara att lägga ett. Det är liksom bara det är jämnsträckat, det är rätt sträckat och det är allt sitter rätt just nu, så i min värld är det här bara en helgardering och gå vidare. Det går liksom inte att gå in och analysera det här. Nej, på djupet precis. Riktigt. Precis. Sen har vi i match nummer 12. Match 12 är lite kul. Här Lincoln är lite roliga. De vann alltså League 2 i fjol. Och nu har de börjat rätt bra också. De kan göra en liten sån här vad heter de? En liten Luton-grej här kanske. Gå rakt igenom. Luton gjorde det i fjol. De vann tvåan och sen så vann de ettan direkt. Och nu ligger de faktiskt två här efter sex omgångar efter Ipswich. Just det. Ipswich. Och möter ett annat formtoppat lag, va? Som också är, exakt. Som dessutom är obesegrade och på bortaplan. Och här tycker jag liksom sträckan är lite skeva också om man kollar. På oddsen så är Lincoln favoriter. Men på sträckan så är Wycombe favoriter. Det får man ju följa upp och se den oddsutvecklingen. Här kan man ju kanske hitta ett bra streck i den här matchen. Tänker jag. Absolut. Wycombe var faktiskt, de hade problem i fjol. De klarade sig kvar med bara 3 poäng. Så de var ju knappast långt ner i fjol. Och nu så har de startat då kanske lite över sin förmåga. Så det kanske är därför som bolagen har ju satt Lincoln som favorit här. Och det kanske är så att de är ett bättre fotbollslag. Wycombe har sprungit bra helt enkelt. Men svenska spelarna har ju inte koll på det, utan de kollar ju tabellen och ser att Wycombe har varit suveräna hemma och tagit 3 raka segrar. Ser man på målskillnaden också lite att de har +4 var Wycombe och Lincoln har +8 till exempel. Ja. Precis. Vet du vad Lincoln heter? Vet du vad deras smeknamn är? Nej. The Imps. Ja, okej. Okay. The Imps. Det är alltså Imps betyder väl att man är handikappad, att man är, vad kallas det, vad heter det på svenska? Ja, en imp, inte det så här amputera armen. Det som är kvar är väl liksom en imp. Okej. Ja, precis. Men utgångs tvåa då kanske, eller? Nej, men så tvåan är väldigt intressant här nu så länge. Absolut. Sista matchen. Fleetwood mot Oxford United. Vilken jävla häftig match alltså. Den måste man ju se på lördag alltså. Nej, det är inte mycket att säga. Det är Fleetwood, mitten, bottenlag här mot varandra. Det är tidigt in på säsongen. Så jag tror att man ska vara försiktig och liksom tro för mycket om favoriterna i såna här matcher. Jag gillar ofta liksom att gardera en hårt sträckad hemmafavorit i en sån här match. Liksom, de är nästan just nu upp mot 60% och det är sällan sådana mittenlag bara hämtar segrar på löpande band. Utan här ger man chansen till Oxford. De är solida ändå. En seger, 2 oavgjorda och 3 förluster. Absolut. Det skiljer bara 1 poäng mellan de här 2 lagen i fjol. Och det är precis som innan. Vi har råd att hela igen. Precis. Häll upp de här oklara. Jag googlade på imp här, vad det betyder. Imps satunge. Så det här, konstiga att det finns rascal, scallywag. Att det kan vara så att det är liksom så, ja, de här liksom de busungarna typ liksom. Precis. An imp is a mythology similar to fairy or demon. Oh, yeah. Jaha, det kan vara allt möjligt då. Det kan vara en sån grej också kanske. Det låter ju mer rimligt dock att man är någon slags demon än att man är en avkapad kroppsdel. Limp heter det kanske. när man är limp, då har man haltar. Ja, limp. Limp. Jag har gått ut och tänkt på hela dagen det här med impassa.
Och alltså, Imp är på engelska en mytologisk småväxt demon med ursprung i germansk mytologi. Och det kan vara så här också att ja, men att det, så, att det betyder liksom jäkla satunga liksom, jäkla, alltså en liten små, en liten småväxt demon. Det är ju en busunge liksom. Det får du börja kalla dina ungar, din småväxta demon. Ja. När de är busiga. Ja, men det här blir mycket mer rimligt alltså. Jag funderar på varför heter de så av kroppsdelar grejer liksom, det är svårt att bygga något runt det. Jättekonstigt. Något starkt. Men vad sa vi om Fleetwood då? Var det, vill ni spika? Vi vill helgardera den. Okay. Helgardera. Pangbom bara. Men då har vi har ju mycket spikalternativ nu. Alltså det, man kan ju spika lite överallt. Sandra kan man spika på, alltså på de här lottade kan man bara spika. Och på de fyra matcherna, första matcherna kan man spika också egentligen. Så lite era drag då. Ska vi avsluta med det? Ja. För spikalternativ finns det fullt då. Då säger jag. Nej, men av de nio matcher som ska spelas i alla fall, så skulle jag säga Ukraina är en solid favorit visserligen då, men jag tror att den, om inte sträcken går uppåt mot 80-85% då, så de vinner liksom matchen. Det tycker jag om. Jag tycker om Ukraina. Likaså, alltså nu är det en 12-rätters kupong tänkte jag säga. Kanske 9-rätters kupong, men England behöver vi inte fantisera om. Det är en fin start där med match nummer 1 och 2, spik 1 och spik 2. Sen skulle vi kunna rulla vidare hela vägen ner och köra en 54 kronor som nästan är, vi kan utlova garanti på 13 rätt, men vi kan tyvärr inte påverka lotten riktigt. Det är där vi kan spricka kanske då om vi skulle... annars, ja, det får bli mina liksom... Hade det varit en riktig kupong så att säga, med inte så här fina spikar, där man var tvungen att ta någon sån här liten chans spik med bra värde, så är det ju Lincoln i så fall, match 12, som sticker ut som ett bra spel, bra streck. Annars har jag inte så där supermycket mer att komma med. Då säger jag Nations League-vinnarna Portugal som mitt drag som vinnare. Även lite smygintressant på oddset där. Kanske. Jag tror att de har bra chans att vinna. Även om Serbien är tufft borta mot sånt såklart. Så tuffa att möta på bortaplan. Så tror jag att det kan vara ett fint spel ändå. Kul. Det var lite flamsigt. Då var det flamsigt. Ja, det var en flamsig kupong. Det var en liten... Men det var kul. Det var ändå kul. Vi lyckades göra det bra utav det. Ja. Jag kunde inte hålla nysningarna inne i ytterligare en minut. Jag är ledsen. Men vi ses och hörs nästa vecka helt enkelt. Ska vi ses då? Det gör vi. Och då är väl landslagen, då är det över va? Landslaget ja, över. Ja. Då har vi återigen en fin Premier League-runda. Och vi längtar. Härligt. Det är sådär, när man var yngre då tyckte man var kul med landslagsuppehåll. Det var liksom gött att få se Sverige och grejer, men nu är det ju bara tråkigt. Ja, fruktansvärt nu. På ett... jag tycker att det är båda delarna, för jag tycker vi jobbar så otroligt hårt de här helgerna när det inte är det. Så när måndag kommer, när alla andra ska börja jobba, då har man slitit hela helgen och gett slut liksom. Ja. Så känns det. Men, och nu känns det ju mer avslappnat. Nu är det så här, vad ska man göra i helgen då? Jo, vi kollar lite fotboll och kanske gå på Sverige-Norge, ha lite kul och ta en lättöl eller två. Alltså det är lite mer så i alla fall. Fast det är ju tråkigt samtidigt eftersom vi älskar ju spelet. Men det är lite så här. Men vi behöver den återhämtningen också. Det är skönt att få lite avkoppling. För det är otroligt mycket jobb vi lägger ner på. Det tar mycket kraft och energi. Och vi behöver fylla batterierna liksom. Så att det är bra. Det är bra ändå med lite vila. Ja, men det är härligt. Lite Janne Andersson. Då ses vi ses på söndag helt enkelt. Vi ska gå på Sverige-Norge. Ja, just det. Jag och Bengan har inte spikat än riktigt hur vi gör. Vi hör av oss om det. Jag har spikat. Jag lämnar en plats. Ja, härligt. Då, ja, men vi i alla fall, vi gör så att vi avslutar här. Och alla som spelar Stryktipset, stort lycka till såklart. Ja visst, lycka till allihop. Lycka till med lotten. Ha det fint. Hej. Hej.